Tjena, välkomna till Fire Mike utav paket. Kul att du kunde komma. Det var något konstigt paket där faktiskt. Jag försöker lista ut vad det kan vara, men nej, jag har inte lyckats lista ut, så jag tänkte att det blir kul äntligen att se vad det är, om jag hittar en ingång. Okej, jag har de tejpat upp det här jävla paketet. Där. Då ska vi se vad vi har i det här. Vad kan det innehålla? Om jag lyckas. Klipp upp det och säga, jo, nu jävla. Då ska vi se vad här är. Vad finns det? Okej. Vad katten är det här? Ja, men nu ser jag, de har ju lagt extra skydd här så man ser vad det är. Det är ju klocka. Det är ju klocka det här. Där. Då ska vi se. Och hur ser denna ut då? Den är lila. Se, där. Och den andra var rosa. Och här har vi... Kanske jag säger. Ut med dig. En kanon. En svart. Och har vi den sista för färgflor. Vad kan det vara för något? Då ska vi se vad detta är. Vad är det här? Det är en guld, ser ut som. Underbara. De är riktigt fina, så ser de ut. Se, där. Jävligt snygga. Så att... för mig så är det lätt 10 av 10 på de här. Men vi får ha det bra så länge. Hej, hej!